Tack. Släng på ett mjölkglass. Den funkar. Gitarrerna. Ja.
Jag flyttar på sig då. Jag vet inte vad spårvagn hållplatsvärd. Next time. Yes, it's on you. Here. Yeah, we've been to the house. I've done it. We've been to the old one, the new one, because with the group we went to the house and you say how we went. Det är bil. Men jag var den spelet. Så jag hade